Hej på er! Idag tänkte jag att ni skulle få följa med på lite annorlunda video. Kanske inte lik de som vi brukar ha på kanalen. Men jag hoppas att ni uppskattar det ändå. Ni som har följt oss väldigt länge, alltså väldigt långt tillbaka, nästan hela vår resa, vet ju om att jag har gjort en bröstförminskning via landstinget och sen gjort om den för att den inte blev bra. Februari 2014 fick jag en tid. Då sa de, men det här är inte normalt, så vi måste göra någonting åt det här. Så jag opererade alltså bara ett bröst. Efter det så var läketiden väldigt lång och jag mådde jättebra. Jag hade inte ont alls och alltså, det kändes liksom inte som att jag hade opererat mig. Sen så började det hända konstiga grejer med bröstet. Det blev jättefult. Alltså det såg inte ut som något bröst, utan det såg mer ut som en utomjording eller vad man ska säga. Alltså, jag kan inte förklara. Det blev bara, nej, vad är det som har hänt? Alltså, nästan som att jag trivdes bättre med hur det var innan. För att det såg verkligen jättekonstigt ut. Jag har ju alltid haft väldigt stora bröst. Och det har varit väldigt påfrestande för min rygg. Mina bröst var olika storlekar. Och därför valde jag att göra en bröstförminskning på mitt ena bröst. Det vart jättefult. Det vart mycket komplikationer. Det var inte alls bra gjort överhuvudtaget. Jag kände redan innan när jag skulle in liksom och operera mig att jag klickar inte med den här läkaren. Jag kände mig bara mer och mer orolig och det kändes liksom inte bra. Så jag önskar egentligen att jag bara sa stopp från första början. Men jag gjorde det och det blev väldigt fult. Jag gick tillbaka, de gjorde om det. Det blev också väldigt fult, men då kände jag att nej. Jag kommer inte göra om det här, utan jag kommer leva med det här nu. Sen förhoppningsvis kommer jag få ett eller två fina barn. Och sen därefter så kommer jag liksom prioritera min kropp efter allt eftersom. Och det har ju lett till vart vi står idag. Jag har känt att jag har velat amma mina barn. Jag har känt att jag har velat finnas där för dem så länge de behöver mig. Och nu är tiden där jag känner att okej, nu är det faktiskt dags att prioritera mig lite. Jag har haft så mycket problem med jättestora bröst nu efter graviditeten också. Jag har haft jättemycket ryggproblem. Det vet ju ni som har följt oss också. Att jag har legat in i sjukhus. Jag har tagit diverse tabletter. Och jag har varit sängliggande. Så vi har fått ställa in jobbresor och så vidare och så vidare. För att jag har mått piss rent ut sagt. Och sen helt plötsligt så fick vi reda då på att mina magrutor, att det skiljer 14 centimeter mellan mina magrutor. Och då kände jag bara, okej, det är inte så konstigt att jag har så brutalt ont i min rygg om jag har så här stora bröst och en mage som inte liksom kan ta emot mig med musklerna helt enkelt. Så jag kände, okej, jag ska nog inte bara göra en bröstförminskning utan jag ska nog kanske göra någonting som heter mommy makeover. Och det är ett populärt ingrepp som man gör efter en graviditet ifall man vill och känner att man behöver. Och det kan innebära till exempel en bukplastik där eventuella magmuskler sys ihop då. Och en bröstförstoring och ett bröstlyft. Eller så kan man liksom kombinera allt det här. Och jag då känner att okej, jag vill ha mindre bröst. Så jag vill då ta bort mycket av mina bröst. Men jag vill också att brösten ska sitta där de sitter. Mitt mål är liksom att jag ska kunna gå utan BH. Men med betydligt mindre bröst så att ryggen inte påverkar så mycket av det. Så därför vill jag ha ilägg så att de sitter där de sitter. Och sen vill jag fixa till magen då att sy ihop magmusklerna. Ta bort lite skinn och korrigera lite så att jag känner att jag blir nöjd helt enkelt. Jag tycker att det är så coolt av mammor som rockar sina kroppar. För att gå igenom en graviditet, det handlar ju inte bara om liksom att bära ett barn, utan det är ju så mycket som händer med en själv i sinnet och liksom i hjärnan och utvecklingen och allting. Men även så tar ju kroppen stryk, man kan få komplex och man kan liksom känna att okej, jag har det finaste i livet och sen vara nöjd där. Men medan andra går liksom och känner att okej, jag har det finaste i livet, jag är mamma, jag har barn, de är fantastiska, de är friska, lalala. Men att man då liksom går ner i sig själv för att man känner att, för det första, en mamma prioriterar aldrig sig själv. Och sen för att man känner att, nej, det här är inte så jag vill se ut. Det kan vara så att det påverkar vardagen, som i mitt fall då, att jag får väldigt, väldigt ont i ryggen. Alltså jag får liksom, jag kan inte leka med mina barn på det sättet jag vill. Jag kan inte använda de kläder jag vill för att jag har väldigt mycket komplex. Jag trivs inte i min kropp och jag känner att
jag inte kan vara den mamman jag vill, jag kan inte vara den fru jag vill och jag kan inte vara den kollega eller kompis jag vill. Men eftersom att jag har dålig erfarenhet av till exempel då landstinget som gjorde mina bröst innan, så kände jag att fan alltså, jag är så jäkla nervös för att göra det här. För att jag vill inte gå till en klinik och känna att nej, det här är inte bra, och sen lägger mig där igen och så blir det inte som jag vill. För att om jag har dålig självförtroende nu, vad kommer jag inte ha då ifall det här händer igen? Om det här händer igen, då kommer jag aldrig kunna lita på en klinik igen. Så jag gick på många konstellationer, många kliniker, och sen så hittade jag då Nordiska kliniken. Och det här är inget samarbete, så att ni vet det, utan jag vill bara prata om min erfarenhet och allting. Alltså jag klickade med kirurgen och jag kände att det här är stället där jag tror att jag kommer göra den här makeovern på. Där vi gick igenom i en så här dator hur allting kunde se ut, och jag berättade liksom varför jag ville göra det här. Jag berättade men vad jag har för problem, och kirurgen då berättade liksom hans syn på det och hur han kunde fixa till det här, för att liksom han tog in allt som jag berättade att jag ville fixa och vad som var möjligt liksom. Och efter det så gick jag till kliniken och några månader därefter och gjorde min rumpa, för att vi har inte, ja, vi har inga rumpor i vår familj helt enkelt. Det är genetiskt, och jag vill ha en fin rumpa helt enkelt. Men ändå en som ser ganska naturlig ut och inte världens ass liksom. Men jag tänker också att figurerna till den andra operationen, till mig, själva mommy makeovern, kommer se bättre ut om jag har liksom lite mer kurvig rumpa. Så jag är supernöjd med den. Alltså jag gjorde den i november, i mitten av november, och ja, idag är det januari. Alltså den är så fin och jag är så nöjd med den. Så därför kände jag också att okej, nu har jag klarat den. Och mommy makeovern, då blev jag ännu mer taggad. Att det här kommer att bli fan ett så jävla bra resultat. Och jag tror att jag kommer liksom, det här är nu som jag kommer börja älska mig själv. För att det har inte jag gjort tidigare. För jag tycker ändå att det är så viktigt att om man vill göra någonting, man behöver inte göra någonting, och jag säger absolut inte att man ska göra någonting om man inte vill. Utan jag känner bara att om det är så att man har väldigt mycket komplex, varför skulle man inte få göra om det? Så jag är så taggad att ni ska få följa med nu till kliniken, vara med på en operation, eller så mycket som det går på en operation, och bara följa med i mitt mående. Jag känner att jag behöver er i det här. Jag har filmat min förlossning förut och jag känner att det här är någonting som jag vill filma också och ha liksom inspelat som en liten videodagbok där vi kan titta. Ja, men titta tillbaka på det här. Man ska kunna följa mig och ni ska kunna veta liksom vad det är jag har gjort och så vidare. Okej, håll i er, för nu åker vi till kliniken. Nervös? Spänd, men nervös. Nu kommer det gå jättebra. Jag har lite puls. Har du inte pulsklockan på dig? Nej. Det skulle vara nice att följa. Det känns inte som du har någon. Va? Känner du inte? Nej, men nu kommer det gå jättebra. Jag känner väl att det är lite läskigt, men också väldigt spännande. Mm. Den kan jag. Men också någonting som jag har längtat efter i flera år. Och då känns det ändå bra att den dagen är här. Den dagen jag har pratat om så jävla länge. Har du sett några finare? Snyggt. Och tafflor. Morgonrök och grejer. Ska på spa. Ja, det kanske är det jag ska göra. Jag kanske kommer hem och har skrubbat kroppen istället. Men väldigt spajig. Ärligt då? Mm. Sen du gjorde alltså hårtransplantationen, har du känt att du har blivit en bättre människa? Inte bättre människa, men jag menar inte bättre människa. Men känner du att du kan koppla av med till exempel när du kollar igenom videos? Ja. Alltså att du har inte fokus på, okej, vart syns mitt huvud? Vart, ja. Alltså ja. Så, utan ja. Du kan lägga fokus på någonting helt annat istället. Ja, verkligen skulle jag säga. Det är så jag känner. Att jag tror att jag kommer kunna leva bättre, jag kommer kunna vara en bättre mamma, jag kommer kunna vara en bättre partner och typ sånt. För att jag kommer liksom kunna fokusera på helt andra saker.
på viktiga saker istället för någonting som begränsar mig. Men det är därför jag ändå liksom tycker det är bra att göra det. För jag vet att det inte handlar om att försöka göra om det själv till perfektion. Utan mer att någonting du kan trivas och leva med. Ja. Jag tycker du är fin oavsett, men det är viktigt för dig. Och det vet jag. Ja, precis som du tyckte jag var fin även om jag hade lite vikar och så. Exakt. Jag tror att det handlar om att jag ska kunna älska mig själv. Man ska kunna älska sig själv, men gör man inte det så måste man ju kunna få göra någonting åt det. Ja, så jag tycker det ändå är bra. Hade det varit att du hade jättefin kropp och bara ville liksom mixtra, då hade jag sagt att jag inte tycker det är en bra idé. Mm. Men nu handlar det ju inte om det. Nej, nu handlar det om att jag inte trivs med min kropp och jag vill gärna kunna göra det. Mm. Kan du ta mig seriöst för den här? Men gulig. Innan du tar på dig din sparrockarna. Jag blir svettig. Det är jag som sköter sövningen så du vet. Jag har pratat med honom. Ja, om det hade varit så, fatta paniken om jag bara säger hej då till dig. Sen lägger mig på den jävla britsen och sen blundar. För jag måste alltid blunda som att jag mår illa annars. Så blundar jag och så hör jag och då kommer jag bara, så nu kör vi. Och så känner jag ett nålstick. Och sen vet jag, lägger handen på dig och bara, det kommer gå jättebra. Det är det sista som börjar bli lite så här bara, synd. Och jag är din assistent. Ja. Nej, ni tar tillsammans. Vad hade du gjort om du hade lagt dig i sånt läge och bara så här, kände bara, men nu är det en trygghet. Och sen bara, så hörde du mig bara, det kommer gå bra det här. Och sen somnade du, då hade man ju, från att man hade vaknat ändå, för att man hade fått sån panik. Jag är väldigt glad att de som är här inte är du, om man säger så. Att de har liksom kompetens. Hade jag velat vara plastikkirurg så hade jag varit ja, en grym ja, men jag hade fortfarande nog inte velat att det var du som gjorde det. Jag bär mamma det. Mm. Jag hör dig. Älskar dig ändå. Ansiktsmasken då? Den kommer. Åh gud vad skönt det hade varit. Om jag någon gång öppnar en klinik. Då så ska man få en ansiktsmask och fixade naglar direkt efter, på uppvaket. Man vaknar upp i en bubbelpool. Vad hade du velat ha, en colosero, en kall colosero direkt när du vaknar? Vad vill man verkligen då? I dropp. Ha en kall colosero? Men, det vill ju du alltid ha. Ja, fast när man vaknar på narkos tänker jag. Och så har man så smärtstillande och det. Vill man vara i en bubbelpool eller ha en cola zero eller få fixade naglar då? Vill man inte bara, kan allt bara försvinna? Det kommer jag ta reda på. Jag kommer ringa dig efteråt och säga vad jag vill ha. Om du vill ha naglar eller inte. Ja. Och om jag vill ha en cola zero. Förmodligen inte. Och om jag önskar att jag vaknar upp i en bubbelpool. Jag skulle aldrig våga ta nummer 13 på ett skåp. Så här. 11 är ett bra nummer. Vi ska ta en vikt också så att vi har. Jag ska hämta vågen bara. Jag kommer. Filmat en förlossning så ska vi för fan klara av att filma det här. Det kan du lösa. Får du ringa sen när du har vaknat? Mm. Kommer du säga samma sak som du sa sist då? Alltså, jag var knappt ens vaken. Jag får ett sms av Jocke. Och jag ringer upp honom. Och han bara, du fattar inte vad som hände. Det var så jävla sjukt. Jag avtvättade bilen. Men Lena Bell åker in i biltvätten. Och har vi... nervevade rutor eller någonting. Nej, man åker på ett band. Och då ska man lägga in neutralen. Ja, och jag kör in i den där. Alltså på. Han lägger i drive.
och han som har bilbältet bara svänger in och bara skriker och Lena Bell får panik och äter. Och då råkar vi vända ner rutorna. Ja, för att han skulle prata med mig och då åker in så här tentaklar och Lena Bell bara... Aah! Du vet de här som hänger ner. De åker in så Lena Bell börjar skrika och gråta som en idiot. Nej. Hon kommer aldrig åka in i en tvätt igen. Nej. Inte jag... med mig i alla fall. Benom skicka någon bild. Slip hur de kommer se ut. Nej! Ja, men det, du kan väl bara Benom ta honom? Nej! Ja, men om man målar typ då? Ja, men han kommer inte måla. Nej, men han kanske visar dig någonting så du kan skicka. Nej, du får se när det är färdigt. Nej, då får du visa. Nej. Någon, jo, men om man nej. Visar så här, ungefär så här kommer det se ut. Det har han redan gjort. Ja, men då får du visa det. Ligger i en mapp hemma. Nej, då får du visa det. Kom igen. Lycka till idag, hej då. Lycka till själv. Tack. Du ska med. Jag ska med. Hej då. Hej då. Medan jag väntar på kirurgen så tänkte jag bara säga att vi har liksom inte kommit fram till riktigt än en storlek, utan jag har ju varit på konstellation och då så sa vi att jag ville ha någonting som är, som ska passa min kropp, men som är, jag vill ha mindre bröst men att det liksom inte ska se konstigt ut på min kropp, och jag har alltid haft stora bröst, så mindre bröst men som passar min kroppsform helt enkelt. Och då har vi sagt okej, mellan 450 och 650, vi håller lite öppet. Och sen har jag gått och funderat och nu tycker jag att 650 låter alldeles för stort. 450 vet jag inte om det blir lite för litet, så jag tänker att 500 borde bli perfekt. Men jag ska kolla lite med kirurgen sen och så får vi prata igenom det här. Alltså det är verkligen så sjukt att jag har väntat på den här dagen så länge, i så många år. Och nu är den här. Nu är dagen här där jag äntligen får göra det jag har velat länge och förhoppningsvis kunna liksom göra min kropp till någonting som jag tycker om och liksom få positivitet av min kropp istället. Det känns så himla sjukt, alltså det känns verkligen så sjukt. Och jag blir så glad, men också att det är så spännande och nervöst, alltså som ett barn på julafton. Ja. Det kan man väl kanske beskriva det så. Lite skulle jag tänka mig att om vi ritar så ser vi lite vilka bredder som passar. Och då kommer det vara lite tydligare. Mm. Vi borde liksom ta den eller den och så kan jag visa lite vilken variant av hur mycket det putar ut. Mm. Så att kanske att vi kommer lite längre på det sättet. För det blir lite så att man får väga samman flera grejer. Mm. Och sen försöka göra en vettig avvägning av det tillsammans. Mm. Och att jag lyssnar på vad du säger och försöker då tolka det på bästa sätt. Eller hur? Mm. De här linjerna nu är... Du ser till om det är för jobbigt att stå. Mm. Här kommer fett suga bort så. Mm. Och sen kommer det spännas ner så. Och gör stor skillnad. Ja, för det stör jag mig på jättemycket här när jag har BH till exempel. De så är det liksom, ja, mm. För det är så mycket. Ja, och sen sitter det fast här och där, så att det är liksom en klump kvar. Ja, ja men exakt, det går inte att få bort det på något sätt liksom. Jag tänker lite så att nu är det ganska brett, mm. Det försvinner iväg så. Eller går det inte räkna? Jo, men lite så kanske. Med den, om man tänker bredd och ut så, mm. Så att det blir en annan, helt annan form, jag tänker. Ja. Jag somnar till och från hela tiden. Jag tänker att jag ska ringa Jocke nu och bara säga att allt är okej. Att jag är vaken så att han släpper oron. Jag fattar att det är skitjobbigt att ringa. Eller när jag inte ringer, utan att när han är vaken och det har tagit så många timmar liksom. Så jag tänker att jag ska
försöka lugna honom lite. Hej! Hej älskling. Har du fått nya rattar nu? Ja, det är lite ont att prata eftersom att det blir tryck på bröstet liksom som man inte är van vid. På riktigt, när man sätts ner där, de sköterskorna eller vad det nu kallas är så jävla bra och man känner sig så jävla trygg. Du hade älskat att ha dem ifall du skulle göra någonting. Ja, jag vet. Jag funderar på det här med bröstet. Nej. Det kanske är dags. Lite sugen på manhugs. Ja. Och sätta dejta på. Hej gumman. Åh, vilken fin tröja du har. Har du fått den av pappa? Okej. Mm. Hej, hur mår ni? Jag mår bra. Hur mår du då, Gigo? Nej, riktigt bra. Mamma? Mamma, var inte bada. Nej, jag är inte och badar, älskling. Mamma, bada? Ja. Hon har opererat sig. Vet du vad man gör? Jag har varit hos doktorn. Åh, vad jag saknar att komma hem till er och krama på er och pusta på er. Ja. Jag kommer sakna dig så mycket. Jag kan försöka ringa lite senare ifall de inte släcker ner för natten här. Men ring ändå, jag vill ändå säga godnatt till dig. Mm. Okej. Okay. Puss, puss, älskar dig. Jättemycket. Och jag dig, jag tar en kläck. Puss, puss. Love you. Godnatt. Love you. Nu ska jag försöka nyktra till lite. Och så kan vi prata mer då om hur jag känner och så. För stora bröst för att kunna vippa på glaset. Alltså jag tog precis ett stick i fingret. För att jag skulle ta blodprov och se liksom hur det låg till. Och nu kom hon precis in och sa att blodproverna ser så fina ut. Vilket jag inte är van vid. För att jag alltid har någonting. Men att det brukar liksom ligga precis på gränsen typ. Men man älskar ju när det ser bra ut. Ja, men alltså kolla in den här brickan. Oh my god. Jag har en macka. Det här hade jag och Jocke kallat babymacka. Vi har alltså blåbär, yoghurt, dricka, te, kexchoklad, chokladbitar. Alltså snälla. Hur känns det själv? Men det känns bra. För att jag känner att det spänner, det här som alla har pratat om. Men jag känner att jag kan inte säga långa meningar. För det är, då är det ja. Det är mycket gjort. Mm. Ja, vi, ni gjorde magen också? Ja, mm. Ja, vi gjorde allt som vi sa. Jätteskönt. Ja. Och ja, sen när jag har vi den här stödporsetten sådär. Ska vi se. Nu lyfter jag lite på den så här. Då kommer liksom huden fram så där. Då har du magen nu. Mm. Känner du att jag rör något där? Ja, men lite. Det känns men ändå inte. Så nu har jag fått lite choklad, saft, soppa, sallad. Och lite sådär. Vi har ändrat om lite min dos, medicindos. För att det får så himla ont. Nu har jag haklar på mig. Nej, men för jag har så himla ont när jag typ andas. Och att jag har... Jag kan inte ta så djupa andetag i och med att det sitter ett par bröst där helt enkelt. Och i och med att jag har opererat magrutorna och sytt ihop dem också. Så blir det ju att jag liksom inte kan andas med varken bröstkorg eller mage. Och det ger mig lite panik. Men därför känns det så jävla tryggt att vara här. För att de kan hjälpa till så bra. Så vi håller på att göra om lite med medicinerna.
och testa oss fram. För att de inte vill att jag ska åka hem liksom. Utan att jag... De vill inte att jag ska åka hem innan vi vet liksom att okej, okay, det här funkar för Jonas smärtlindring. Liksom. Så det känns väldigt bra, väldigt tryggt. Och nu ska jag äta svampsoppa. Jag har inte kunnat äta jättemycket. Men nu är jag faktiskt hungrig och supersugen på soppa. Nu sitter jag äntligen i bilen, ska åka hem. Olivia har hämtat mig. Men jag går runt med de här påsarna. För att jag har dränaget, tror jag det heter, här i. Igår hade jag en ganska bra dag. Men vi försökte liksom kolla så här med tabletterna och allting och försöka få igång allt så. Idag mår jag lite illa, men jag har preppat med massa så här illamående grejer och sånt där. Så det känns ändå skönt. Det ska bli skönt typ att se hur livet blir när man kommer hem. Alltså att liksom ligga i min säng och att se det liksom därifrån. För nu får jag liksom skapa en ny rutin fast i hemmet. Men jag är så jävla glad och tacksam för alla som jobbar där. För att jag är en sån person som tycker att det är läskigt med nya människor. Och inte gillar att vara på platser där jag inte känner mig trygg. Men de här personerna som jobbar där, alltså jag börjar typ gråta när jag pratar om det. Alltså de har alltid liksom så här kommit dit och frågat hela tiden hur mår det, finns någonting vi kan göra. När man har ringt på klockan så de löser allting. Det är liksom, jag vet inte, det bara känns så jävla tryggt. Så att jag vill bara skicka en stor fet eloge till alla på kliniken. För att jag bara, jag måste bara säga det här, guld värda. Klockrent. Nu åker vi hem, hälsar på barnen och Jocke och sover därifrån. Det senaste ni såg var ju att jag hade varit på kliniken. Olivia kom och hämtade mig och att vi åkte hem. Och som ni hörde då så kunde jag nästan inte prata. Alltså det kändes som att det satt någon på mina bröst. På min bröstkorg. Det satt någon där och bara tryckte så att jag fick liksom ingen luft. Och jag vill bara säga att jag är så jävla glad över den här grejen jag har gjort. Så länge jag har väntat. Så länge jag har liksom... inte gjort saker för min skull, jag har haft ryggproblem, jag har haft problem med så mycket saker och liksom att det har påverkat min vardag och nu äntligen är det min tur att jag faktiskt kan få känna mig trygg i mig själv. Det blev så bra och jag är så glad över det här. Jag hoppas att ni har tyckt att det var kul att följa med på det här. Jag tycker att det är så jävla roligt att göra såna här grejer. När ni får följa med på förlossningen eller på typ operation. Där det liksom blir lite så här handkameraaktigt. Det blir så nära på något sätt. Och det känns som att ni är med mig hela vägen. Vilket jag tycker är fantastiskt. Nu ska jag andas lite. För jag känner fortfarande att bröstet sitter lite. Det är fortfarande svullet och sitter lite högt upp. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Och att det var kul att få följa med. Jag kommer ju uppdatera liksom på sociala medier, på min Instagram och på YouTube och allt sånt där. Alltså vart efter, för att det är liksom en ganska lång läkningsprocess. Men fy fan jag är glad att jag vågade det här och fy fan jag är glad att jag hittade rätt och tog rätt beslut. Okej, tack så mycket. Ha det bra.